Välkommen att fira gudstjänst här tillsammans med oss i Skoghalls kyrka idag på annandag jul. Vi ska nu sjunga psalm 123. Lyss till änglasångens ord. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Guds kärlek rymmer hela vårt liv. Gemenskap och ensamhet. Smärta och glädje. Styrka och utsatthet. Gud omsluter oss på alla sidor och känner oss vid namn. Gud är nära med nåd och barmhärtighet. Genom Jesus Kristus. Låt oss be. Barmhärtige Gud, du som i Kristus öppnar vägen till dig och utplånar världens alla synder. Rena mig så blir jag ren. Hela mig så blir jag hel. Drag mig till dig, så får mitt hjärta ro. Amen. Vi ska sjunga vår nästa psalm som är psalm 115. O Betlehem, du lilla stad. 115. Thank you.
Öppna era hjärtan för Gud och hör dagens heliga evangelium. Så står det skrivet i Matteus evangeliets 10:e kapitel, verserna 16-22. Jesus sa till lärjungarna: "Jag skickar er som får in bland vargar. Var därför kloka som ormar och oskyldiga som duvor. Akta er för människorna. De ska utlämna er åt domstolar och de ska piska er i sina synagogor. Ni kommer att ställas inför ståthållare och kungar för min skull och stå som vittnen inför dem och hedningarna. Men när man utlämnar er, bekymra er då inte för hur ni ska tala eller vad ni ska säga. Ty i det ögonblicket kommer det ni ska säga att läggas i er mun. Och det är inte ni som talar, utan er faders ande talar genom er. Broder ska skicka broder i döden och en far sitt barn. Barn ska göra uppror mot sina föräldrar och bringa dem om livet. Ni ska bli hatade av alla för mitt namns skull. Men den som håller ut till slutet ska bli räddad." Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Idag så har vi annandag jul. Och juldagarnas budskap, det är kärlek, frid och fred, ljus och sanning i en kall och mörk värld. Den minsta och till synes ringaste, det lilla nyfödda barnet i krubban, tänder hoppets stjärna i världen. Och idag på annandag jul så har vi text och tema som är lite annorlunda än juldagens och julaftons tema. Istället för att fokusera på det lilla barnet i krubban så handlar det idag om det kristna livets innebörd. Och den här dagen så tänker vi på dem som har betalat det yttersta priset för sitt engagemang. Ordet martyr kommer av grekiskans martyria och det betyder vittne eller vittnesbörd. Ett vittne, det är ju en person som varseblivit en händelse med sina egna sinnen. Och vittnen förekommer ofta inom rättsväsendet för att man ska fastlägga vad som har inträffat. Och i vårt land så har vi allmän vittnesplikt. Men vittnen kan bli obekväma när de berättar vad de har upplevt. Vi hör allt för ofta om människor som inte vågar vittna i domstol av rädsla för att de eller deras anhöriga ska bli utsatta för hot eller våld. Vi hör också allt för ofta om människor som
utsatts eller utsätts för sin tros skull. Det kan vara unga som blir trakasserade. Det kan vara vuxna som blir utfrysta. Det kan vara ännu värre än så. I en del länder kan de som inte har så kallad rätt tro riskera att fängslas eller dödas. Detta har hänt genom historien och det händer också idag i världen. I exempelvis Irak så har andelen kristna minskat drastiskt sedan 2003. Då fanns det ungefär 1,5 miljon kristna i landet. Och idag så finns det bara runt 150 000. Många av dem som är kvar är ofta flyktingar i sitt eget land. På mindre än en generation så har den kristna befolkningen i landet minskat med 90%. Situationen är svår och farlig och väldigt sorglig. I ett land där kristna har levt i 2000 år så finns det väldigt få kvar. Det som förföljs och dödas för sin tros skull kallar vi ofta martyrer. De har vittnat om kärleken men har tystats på det mest fruktansvärda sätt. Dessa många utsatta och många martyrer, de är alla våra systrar och bröder. De finns i våra böner och vi tänder våra ljus för dem. Dagens evangelietext från Matteus handlar om att Jesus sänder ut sina apostlar. De får sitt uppdrag, sin mission. Och Jesus vet att de kommer att få uppleva svårigheter, precis som han själv. Och han säger till dem, jag sänder er som får mitt ibland vargar. Var därför listiga som ormar och oskyldiga som duvor. Och han säger också, bekymra er inte för hur ni ska tala eller vad ni ska säga. Det kommer att ges åt er i stunden. Och han säger, den som håller ut till slutet ska bli räddad. Den som berättar om Guds kärlek. Den som står upp för en utsatt. Den som vill och vågar gå i Jesu fotspår går inte ensam. Gud omsluter alla som har det svårt, som lider, som utsätts, som kämpar, som vittnar. Om detta så berättar Lars Westberg i psalm 856. För dem som vandrar i mörkret ska ett ljus lysa klart. För dem som gråter och lider ska ett ljus skina klart. För dem som ej accepteras ska ett ljus skina klart. För himlens dörrar har öppnats och ljuset från himlen strålar hit ner. I världen har mörkret skingrats och änglaskarorna ler. Om detta handlar julen. I Jesu bönbok Saltaren så finns stärkande ord när livet är svårt och tillvaron gungar. I Saltaren 46 står det, Gud är vår tillflykt och vår styrka, en hjälp i nöden som aldrig svikit. Därför räds vi inte om än jorden skälver och bergen störtar i havets djup, om än vattnet brusar och skummar och bergen darrar vid havets uppror. Gud är vår tillflykt och vår styrka. Idag på annandag jul, när temat handlar om människors vittnesmål om Kristus, då får vi öppna alla våra sinnen och ta emot julens budskap och ärende. Vi får låta Kristus födas som tro i våra hjärtan. Vi får låta Kristus födas som hopp i våra hjärtan. Och vi får låta Kristus födas som kärlek i våra hjärtan. Vi får med våra liv berätta om ljuset
sända som Guds kärleksvittnen för alla som behöver. Amen. Nu får vi stämma in i kyrkans lovsång, trosbekännelsen. Vi tror på Gud Fader allsmäktig, himmelens och jordens skapare. Vi tror också på Jesus Kristus, hans enfödde son, vår Herre, vilken är avlad av den helige Ande, född av jungfrun Maria, pinad under Pontius Pilatus, korsfäst, död och begraven, nederstigen till dödsriket. På tredje dagen uppstånden igen ifrån de döda, uppstigen till himmelen, sittande på allsmäktig Gud Faders högra sida, därifrån igenkommande till att döma levande och döda. Vi tror också på den helige Ande, en helig allmänlig kyrka, det heliga samfund, syndernas förlåtelse, det dödas uppståndelse och ett evigt liv. Låt oss be. Gud, vi ber för alla människor på jorden. Att var och en får känna sig älskad och behövd. Vi ber att du läker den som är sjuk och hela det som är trasigt. Gud, vi ber om förlåtelse för att vi har gjort andra människor illa. Lär oss att ta ansvar för våra handlingar och låt förlåtelsen bli en kraft till förändring. Gud, vi ber om rättvisa och fred mellan människor och länder. Lär oss att förhindra krig och våld och låt ditt rike ta gestalt i vår värld. Amen.
Vi ber också den bön som Jesus själv har lärt oss. Vi ber, vår Fader, du som är i himlen, låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma, låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver och förlåt oss våra skulder liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Guds välsignelse. Herren välsigne er och bevare er. Herren låter sitt ansikte lysa över er och vare er nådig. Herren vänder sitt ansikte till er och giver er frid. I Faderns och Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Thank you.